med att skaffa banelings just nu. Bara 6 stycken, men det är allt han kan göra. Han kan inte med att skaffa 7 om han vill. Men det är allt han kan göra ungefär, för han, just nu går han så hårt in han bara kan med så många hard risk som möjligt. Och nu kommer det gälla force fields och använda dessa Phoenix. Och de är faktiskt inte i positionen. De är på vägen i positionen. Och nu ser Monty vad som händer. Och bra force field här. Trappar många enheter faktiskt. Och extremt bra force field här. Bättre än jag faktiskt förväntar mig. Och nu ser vi här att Monty gör extremt bra damage. Men så många hardus. Och dessa banings. Det här är farligt. Det här är extremt farligt. Han måste få fler force field. Och Lambo faktiskt springer förbi det här. Nej. Han är lite halvtrappad, men här kommer bra attackvinkel för Lambo. Monty dock måste hålla, för se här om det räcker. Hur mycket finns det för Lambo? Lambo förlorar mer och mer, men Monty, han har inte så mycket kvar. Har Lambo gjort det? Har han lyckats knäcka Monty, eller kommer Monty överleva? Han försöker warpa in mer och mer, det här är frågan. Och det ser ut som Monty faktiskt håller! Och Monty håller, och Lambo just nu måste springa tillbaka. Och han får upp en fjärde bas, men fortfarande har han förlorat extremt mycket enheter här. Och plötsligt så är Monty i ledningen när det gäller armé. Och självklart så är de extremt lika när det kommer till workers också. Och bra jobbat av Monty, wow. Lambo just nu måste vara väldigt ledsen att den attacken inte gick som skulle. Många kan säga där, vad hände? Och saken är att Phoenix är extremt starka mot många hardrus. När de har många Phoenix, då är de extremt starka mot många hardrus. Och jag menar, 14 stycken Phoenix fortfarande, det är en väldigt hög summa. Och vi har 3 samtidigt, men 3 stycken samtidigt. Voiders på väg här, och det kommer göra så mycket skada mot Lambo om han faktiskt inte hittar en riktigt hård counter. Pathogen Glass på väg, så vi kommer kunna se Infestus ut ganska snart. Kommer satsa på de där stora fungos tillsammans med Hydrus. Och det är egentligen Lambos hopp just nu. För Lambo har inte skaffat Hive. Han har inte påbörjat en Hive ens. Och det betyder att han verkligen satsar på att inte skaffa en Swarmhouse heller. Utan han skaffar verkligen på, han satsar verkligen på Hydralisk och Infestors. Så just nu ser vi dock att han skaffar 3 stycken Warriors gånger som tidigare, men också en Fleet Beacon. Och det kommer vara jättebra för att få fler upgrades. Han har 1-1 just nu, behöver Fleet Beacon för 2-2. Samtidigt också för Phoenix of Range, vilket kan vara extremt starkt här. Då man kan, plocka av egentligen vilka som helst flygande enheter. Snygg pick-off här av Monty också. Märka sådana saker, sådana små saker. Medan de verkligen spammar ut det. Kolla här. Extremt snabba spelare. Lambo sitter på 300 APM just nu. Och en Dark Shrine från Monty. Den är så vis. Oj. Oj, oj, oj. Han är faktiskt lägger den rakt här i framkanten så alla kan se den. Och jag menar, även fast man kan se den, den är också så enkel att snipa. Det var, det var en intressant placering av den. För ärlig, men här, kolla här. Så många Phoenix. De bryr sig inte om en spokor. Den förlorar, visst, finns förlorar en Phoenix. Men visst, han dödat 31 workers. Han bryr sig inte om att förlorar en Phoenix. Han håller på att producera Voiders, han vill bara hålla sin motstånd nere. Och kolla där, där är 4 stycken Dronestore ungefär. Putt ungefär där. Och bra moves här från Monty. Och Monty leder just nu i Supply. Och vi ser här att han faktiskt leder i Army Supply. Ligger lite under i Workers Supply. Ligger ganska lika just nu i Supply. Men fortfarande, Monty ligger väldigt bra till detta game. Vi ser också såklart plus 2 här från Sergen. Men vi har 3 upgrades för Monty, vi har också plus 2 på väg för är såklart. Och det betyder också att han har en plus 2 för sin ground armé. Så han har extremt bra upgrade. Och här kommer dock Hydralisk, så han måste akta sig. Han vill inte förlora dessa Phoenix. De kommer verkligen behöva attackera. Men kolla här, han har så många Voiders. 13 Voiders. Där kommer sista. Och 13 Voiders just nu, kommer 16 snart. Och visst, vi ser 33 Hydralisk, men hade han förra gången också. Och visst, han har lite färre Phoenix den här gången. Han har 9 färre ungefär, eller 8 färre kanske. Och han har Infestus den här gången. Fast så många fler Voiders. En irriterande Roach här petar på fjärde basen. Och jag menar, Monty just nu håller på att secure en fjärde bas, medan han dödar fjärde basen av Lambo. Extremt bra move här med Dark Templars. Och han håller på, inte på att skaffa några Arkans överhuvudtaget. Han bara vill harassa Lambo. Och Lambo förlorar sin fjärde bas. Och det här är stort. Och just nu Monty håller på att maxa ut på Void Race. Och när du har en maxad Void Race med 16 stycken, då ligger din motståndare illa ut, illa till. Så just nu ser vi här att Lambo försöker rensa upp så mycket som möjligt. Och Monty gör sig redo. Kommer Lambo attackera en bra vinkel och han kan få en fjärde basen. Till och med springa in i Naturalen.
Om man väljer här fast Montusier komma. Nu ställer han sig i position. Han är helt redo. Han har så mycket enheter redo. Och just nu måste han träffa det perfekt. Men om man får perfekta fungos dock. Extremt bra fungo. Och han måste få dö på de här infestus dock. Och han får dö på de där två direkt. Och där visar sig att nu kommer faktiskt inte kunna döda de här Vorgens som fortfarande ville. Och kolla här. Lambus har mer bara smälter iväg. Fast Monty har redan förlorat så mycket supply. Och de här Harrys här kommer nära. Det gör så mycket skada, men det räcker inte. Vi ser här att hans armé går ner så fort. Och kolla här, Monty bara trycker igenom. Och Lambus förlorar hela sin armé. Inte mycket till bank. Och där har vi det. Monty tar det 1-0 mot Lambo. Wow. Extremt bra game från båda spelarna här, men Monty bara visar hur extremt duktiga han är. Så just nu ska vi kolla här, för att vi har lite fram och tillbaka hur vi ska göra med ett par stycken cast och så här. För jag har en till cast som kommer upp nu, men vi ska kolla här. Just nu har vi 199 followers, så är det någon här som känner att ni gillar vad ni ser och inte har followat den. Om ni vill follow oss, då kommer ni få konstanta updates när vi streamar. Vi streamar varje dag, vi har ett schema här nere, där nere någonstans. Heter det? Då kommer ni till exempel, ni kommer kunna få ett mail varje gång vi streamar också, så ni ser när det kommer. Och självklart så hjälper varje followers också oss. Som ett lag och en casting crew. Så om du känner för det här, självklart follow oss gärna här på Twitch. Vi har också en Twitter, vi har en Facebook, en YouTube och en hemsida. Så Kakarot här kommer hjälpa er med de linksen. Och vi ska se här hur mycket vi kan vi ska se här hur länge vi kan kasta här. För jag tror att de första gruppstegen börjar att bli färdiga. Vi ska se här. Vi är färdiga med grupp A. Grupp B kör mot grupp B på kör. Så ja, grupp A och grupp B kör färdigt nu. Så det är bara ett par games kvar idag. Det kommer vara Monty mot Lambo nu. Och så kör Goody mot Impactus. Vi ska se här. Har de satt upp några poäng? Nej. Så okej, okay, så Monty just nu 1-0 mot Lambo. Vi vet inte hur det står mellan Impactus och Goody. Se till att jag har varit invited där också, verksam. Thanks. Och nu ska vi se här om... korrekt, ja, perfekt. Och om ni förresten undrar över bilden däråt, den bilden. Där min fina manager som tycker att jag är lång. Så han tycker det är kul att göra mig till en AT-AT. Från Star Wars episode 5. Så förhoppningsvis gillar ni vad ni ser. Gillar ni vad ni ser, så snälla följ oss här på Twitch. Gillar ni oss inte, så lämna gärna lite feedback i chatten, så kommer vi att gå igenom det. Sen så tror jag att vi är redo att gå in i gamet här. För vi är i lobbyn. Lambo Monty här. Så de kommer köra igång oss så snart som möjligt. Under tiden tänkte jag att vi ska köra igång en låt här för er så länge medan vi väntar. Och det kommer vara Around the World med Red Hot Chili Peppers, because I love them.
Okej, damer och herrar, så vi är här i andra gamet mellan Lambo och Monty. Det är en bäst av tre och just nu ligger Monty ett upp mot Lambo. Och om Monty tar det här så har han gått 6-0 i serien just nu. Så det skulle vara extremt bra jobbat. Så just nu ska vi ändra så att ni ser hela gamet. Och här har vi uppe i vänstra hörnet från CSC, där Lambo så den blå sörgen. Och nere i högra hörnet så har vi hans motståndare som spelar för iQuit. Det är en ljusblå Protosen Monty. Så Whirlwind är en, ja, stor map. Så det här kommer bli väldigt, väldigt intressant att se exakt vad som kommer att hända. Väldigt spänd på att se om vi ser ett stort macro-game. Eller om vi faktiskt ser en väldigt skum all-in, för det är absolut möjligt här. Allt är möjligt när man ser sådana här games. Så hur som helst så vet du, det här är bland de sista games som vi kommer kasta förresten, eftersom att de har grupp A och B idag. Så det betyder att de kommer täcka de flesta, de kommer täcka alla i grupp A och B helt enkelt. Och det här är grupp B vi kastar just nu. Och kvar i grupp B är Goody och det är Goody, en till Monty och Lambo. Kommer inte ihåg vem sista var. Det var, jag kan dubbelkolla för er faktiskt, medan vi ändå har väldigt mycket dödtid här. Och jag får konstant Saints Row 4 istället för faktiskt vad vi ska kolla på här. Så här har vi Monty, Lambo, Goody och Impactus. Så där är de som kör. Så Goody, Monty, Lambo och Impactus. Så just nu ska vi se här hur det går med Impactus och Goody. Eller vi ska se hur det går för Impactus och Goody senare, om vi fortfarande kommer in i ett av deras game. Om de kör sitt sista game igen får vi höra sen från andra hur det gick. Under tiden också ska vi kasta ett game mellan Monty och Lambo, så vi kan fokusera på dem just nu i alla fall. Så vi ser här att Lambo går väldigt safe just nu. Han vill verkligen se till att inte bli cannon rushed. Monty ligger upp ett game, så han kan faktiskt satsa på någonting ganska galet om han vill. Så han satsar på spawning pool först, sen hatchery, verkligen se till att vara säker. Och här borta så har vi en probe som scoutar omkring lite och kommer att se att ingen 3D-bas från Lambo, inget galet. Bara se exakt var öppningen är. Och just nu Monty öppnar med en One Gate Expand, så båda verkligen stannar just nu. Men på grund av att de är cross position betyder det att Lambo kommer scouta honom sist. Och det betyder också att, vet du,